Ja, nu står vi här framför en ny maskin som egentligen inte är ny, utan det är original rollpack tillverkad av Bergman. Men en uppdaterad version som är elektrisk. Och vi är alltså i Lindome i Mölndal. Och vid min sida så har jag Jeanette Hartung som är enhetschef för verksamheten. Vad jag förstått så har den anlänt ganska nyligen här på anläggningen. Ja, det stämmer. Det stämmer. Har ni redan nu fått någon erfarenhet av lastvikten här i maskinen? Ja, den har blivit väldigt bra. Vi har kommit upp i väldigt höga vikter, närmare 10 ton i ett tillfälle. Och vad är det för material då som ni har lastat i? Vi har använt den för trä. Trä, blandad trä. Och tidigare, vad hade ni för lastvikter redan då? Ja, innan så låg vi på 1,5 till 2 ton innan vi körde iväg vingarna. Så det är 8 ton mer i varje lastvikt? Mycket intressant. Har du fått några andra erfarenheter redan nu? Verkar det kännas en trygg och säker maskin? Har kunderna reagerat på något sätt? Eller så? Nej, men den är ju jättebra och effektiv på att trycka trä. Och vi får ju betydligt mindre transporter ifrån vår anläggning, vilket var målet. Vad kul! På den nya elektriska uppdaterade versionen som precis anlänt så ser man skillnaden också, att istället för de hydraulslangarna som normalt går på masten och armen så ligger alltså elkabeln skyddad idag. Och det intressanta med den nya rollpacken också är att det är egentligen bara träet som hörs när den krossar. Maskinen i sig låter ingenting. Nu har ni alltså en container för trä. Men jag vill minnas att du sa att ni har minskat antalet container tack vare det här. Precis, vi hade 2 träcontainer tidigare då. Men vi har kunnat gå ner till en, så det har gjort att vi har frigjort en plats till på rampen. För kanske någon annan fraktion framöver? Ja, precis. Det här är ju en väldigt liten återvinningscentral, så vi är ju, uppskattar ju alla platser vi kan nyttja. Jag förstår det. Det blir koncentrerat också då genom att man kan minska toppen. Verkligen bra. Ja, nej, men då ska vi avsluta också. Tacka så hemskt mycket för att vi fick komma hit på eran jättefina återvinningsstation och få hälsa på och se maskiner i trafik eller i drift. Tack så hemskt mycket för besöket. Tack.